Svenska Akademin har slutat söka Nobelpristagaren Bob Dylan. Det uppger ständiga sekreteraren Sara Danius för Kulturnytt. Just nu gör man ingenting, säger hon till programmet. Det var i torsdags som Svenska Akademin avslöjade att Nobelpriset i litteratur går till musikern Bob Dylan. Och Sen dess har det varit tyst från artisten. Men Sara Danius är inte orolig. Hon säger till Kulturnytt att hon har en känsla av att Dylan kommer höra av sig. Och Om sångaren väljer att inte närvara vid ceremonin så kommer det ändå bli en stor fest, försäkrar hon i radioprogrammet.